Hejsan! Idag ska jag göra ett maskulint kort. Och jag ska ha ett hjärta på mitt kort som jag har gjort av lera. Och till det har jag använt en form från Stamperia. Sen har jag lite cheesecloth som jag ska färga in. Akrylfärg från Dina Wakely, Ruby och Amber tillsammans med lite White Gold Wax. Och sen har jag distressor. Black Soot, Walnut Stain, Gather Twigs och Vintage Photo i ett sånt här torn. Jag ska jobba på en kortbas från Kaiser Craft. Och sen ska jag använda lite byggpapper, metall och två papper från 13art. Grungy Walls och Conversations on Train, Ticketmaster. Och då börjar jag. Då har jag min kortbas, svart, A6 ungefär. Och så har jag skurit till en kraftfärgad kardstocksbit. Och sen har jag det mitt mönsterpapper, Ticketmaster från 13art. Och den har jag skurit till så att den är lite mindre än kraftfärgad. För jag tycker om när man ser lager på lager. Vi kan börja med den. Det första lagret mot kortbasen, där tar jag alltid tejp så att man inte ser något lim på insidan, att det bubblar eller någonting sånt här. Det är synd om man gör mycket jag är mycket besvär med att få kortet snyggt och sen så när man öppnar det så är det limbubblor. Så. Men jag brukar ändå sätta en liten dutt bara så där. För jag litar ju inte på tejpen heller. Så nu ska vi se så vi får ner den ungefär mitt på. Så där. Och nu har jag lite här, Vintage Photo, tror jag blir för ljust, Gather Twigs och Walnut Stain. Det är nog lagom. Jag brukar göra lite extra mörkt i hörnen. För det är ju där oftast om man ska försöka få det till att likna lite slitet. Så är det ju oftast i hörnen det är lite sådär. Så. Nu var det in. Nu kan vi använda lim. Och jag använder bokbindarlimmet. Och så sätter vi det
en liten kant runt om. Ser någonting. Jag har bestämt att jag vill ha ett hjärta som dekoration på mitt kort. Och jag har gjort det i lera. Och leran jag använt är denna. Den är, har man det minsta lilla bekymmer med sina fingrar och händer, så är det här en jättebra lera att jobba med. Och när man har, när den har torkat så är den lätt. Så den passar bra att ha på kort också. Och så har jag valt... lite svårt att se. Det är Stamparias fina former till hjärtan. Lite olika. Och det är den där uppe som jag har använt. Och där är lite blomrankor och sånt. Litet mönster på hjärtat. Det syns mer när jag färglägger det. Vilket jag ska göra nu. Och jag har Ruby och Amber, Dina Wakelys färger. Så får vi se hur det blir. Nu låter jag er lyssna på lite musik. Det är mitt hjärta. Och då tänkte jag sätta där. Och sen har jag metall. Som jag tycker är snyggt så. Sen har jag en bit bokpapper.
bra. Tycker om att använda det för att liksom få lite ljus bakgrund. Och jag har vintage foto, tror jag blir bra till den. Så har jag en bit cheesecloth, ostduk, som jag tänkte man kunde färga in med lite så här. För vitt passar inte speciellt bra till kortet. Så mycket. Ska vi se här. Jag vet nu att den ska vara under där. Se någonting. Och sen har jag en rosett av en bit snöre. Jag tycker jag kan få plats där. Och sen har jag två stycken biljetter från Grungy Walls, 13 års också. Där har jag tagit lite så här på dem. Så att de blir lite, så de inte ser så nya ut. Om vi sätter den där, så tror jag att man ser metallen bättre. Och sen använder jag bokbindarlimmet igen. Jag har det i en lite större flaska. För bokbindarlimmet är nämligen bra även till metall och så här. Inte allt för tunga saker, men lite lättare metall går bra. Thank you.
nya kort så tycker jag om att sätta någonting i hörnen. Och det här är såna här, som man säger, halva pärlor i plast, så de väger inte heller någonting. Men det gör liksom mycket för helhetsintrycket, tycker jag. Tar vi den lilla flaskan med lim. Sätter där. Så då var mitt maskulina kort klart. Jag är verkligen förtjust i det här hjärtat från Stamperia. Det blev väldigt snyggt, och framförallt när man kan sätta vax ovanpå. Jag tycker också om den metallgrejen. Så det var vad jag hade visat er idag. Tack för mig. Hej då!